complicated here. Defend your allies and defeat your opponents. Vad håller jag på med? Vi har den här Remix Frag mot oss. Han är ju grym med sin shotgun. Han hoppar bort mot B där. Aj, och han har Lunas också. Ja. Där var han. Okej, samlat igen nu då. Åh, han dog nästan av den. Ah, rocket in i templet. Han kommer igenom till C, templet. Två stycken. Han är död. Nej. Nej, han sitter på C. Fan. Nu är han död. You can do this. Men jag måste få en frag till. Ah. Nej, fan. Två, minst. Tre pers på B. Granat. Helvete. Telesto. Fan. Fan, jag har ju... Man har inte klarat Telesto om man hade 7 i resilience. Ja, men de klarar... De måste träffa med flera bolts. Ingen överlever 7 träffar från något fusion. Fan, kunde du döda? Jag fick en med en... Ah, de... Akta ryggen, Sauna! Jag står ju där. Jo, jag vet. Bra. Ah, tack. Jag bara, vad fan gör han? Nej, jag sprang igenom för att han skulle inte få någon sikte på mig. Jävla shotgun tönt. Från portalen. Jag är inne mitt, menar jag. 15 sekunder heavy. Vakta likerna, de ligger inne mitt, 3 stycken. One minute left. You're leading this round. Kommer från A-sidan. Jag vaktar tunneln. Ja, vad fan, han kom in i mitten. Jag trodde det var någon täckte där. Ja, då drog han remix. Aset. Han har varit knäckt när han jobbar backpedla. Han ska springa fram och köra sitt jävla shotgun. Lycka till. Dead even. Super när som helst. Super med.
Heavy finns. Nej. Men ta det lugnt nu. Vad fan är alla? Det är i mitten. Ja, vi står här och väntar. De måste komma till oss. Ja. Då skjuter kommer från dem. Ja, sedan. Vi står borta vid C. Ja. Så bra. Vad dog den här annan? Round 4. Match point. You have them by the throat. Fan! Jävla telestobög. Pressa, om ni hinner. Nej. Ja. Bra. 5-0. Den! Telesto in i mitt. Ah! Fan! Han är behövd. Nej, fan, jag ramlade av banan. Jag gjorde fel bedömning där. Jag skulle ha restat istället. Helvete. Nu har de grenade launcher igen. Vi är splittade nu, men... Kom ner i templet, kanske. Ja. Ja, här kommer de. Helvete. Jävla telesto. Alltså... På riktigt. Två stycken där. Ah, han är jättedöd nästan. Eller man kan inte bli så. Jättedöd nästan. Ja, jag hörde det. Han är jättedöd nästan. Ah, kommer han. Skjuta. Han är död. Fan. Ja, fick han. Härligt. Oh. Jävla supertönt. En kill till. Så är det klart. Jag fick super. Ja, härligt. Memory of Cade Cloak, det är bra, får man alltid mod.